Jag såg ett svart. Jag kommenterar faktiskt detta på mina videos än idag, att jag inte är en trovärdig källa längre och inte vågar stå för det jag säger. Men det finns en förklaring till allt detta och idag kommer hela sanningen att komma fram. Jag såg svart. För jag tänker inte sitta här och ta skit för någon som jag inte längre ser som en vän.